Såklart har du en kollega redo, Rickard. Och nu ska vi ta och överraska våra vinnare i Järna. Så vi sätter igång och ringer lite samtal. Är ni med? Då kör vi! Nu ska vi ta och ringa Christian och sätta lite guldkant på hans dag. Hej Christian, hur är läget med dig? Jättebra. Du har ju en lott Christian och på den här lotten så har du alltså vunnit 45 455 kronor. Ja, vad härligt. Vad härligt, vad glad jag blir. Vad roligt att höra. Det här ska jag ta med mig till familjen här. Så ska vi se vad vi hittar på för de här. Jättegrattis Christian. Tack så mycket, tack så mycket. Ha det bra. Ja. Håll i fiskan. Hej då. Nu ska vi ta och överraska Linda. Vi har fått hjälp av hennes man Kristoffer, så vi ska börja prata med honom faktiskt. Hör du, smyger omkring där nu? Ja, det gör jag. Smyger omkring. Anar hon någonting? Nej, det tror jag inte. Hej Linda, du har ett samtal här. Hej Linda, jag är ledsen att störa mitt i ditt samtal. Jag vet inte om du känner igen mig, men du är ju med i postkodlotteriet. Jag förstår att det här är någon femte grej, eller? Det är härligt att få se en så otroligt misstänksam person. Jag frågade precis Kristoffer, anar hon någonting? Nej. Är hon misstänksam? Jo, det var hon ju. Och det kan vi ju verkligen skriva under på att du är. Jag är fortfarande väldigt misstänksam. Linda, du har vunnit 45 455 kronor. Är det här på allvar? Ja, det har du aldrig sett på postkodlotteriet. Jo, men det kan nog ha hänt att jag har liksom swishat förbi. Men jag är väldigt dålig på ansiktet. Hör du, hälsa Kristoffer och tacka så hemskt mycket för hjälpen. Ni får se till att fira lite grann idag om en i karantän. Absolut. Tack så mycket. Och ursäkta min skepticism i början då. Nej, det var bara festligt. Hej då. Tack. Hej. Nu ska vi ta och ringa och överraska Mikael och Katrin. Mikael, han är våran mullvad, men han har också vunnit. Men det här vet han inte om, så nu blir det dags för en dubbel överraskning. Vi kör. Hej Mikael! Hur är läget? Det är bra. Ursäkta, jag var på in här. Här är hon, Sandra. Men hej Katrin! Ja, nej! Känner du igen mig? Ja! Men det här är ju jättekonstigt. Ja, visst är det lite märkligt va? Det är som att hon inte riktigt tror att det här händer på riktigt. Att jag skojar lite med honom. Det är inte 1 april idag. Nej, det är inte det. Katrin, jag ska inte hålla dig på halster längre. Du har vunnit 45 455 kronor. Oj, jag tackar. Där ser man. Ja, där ser man. Och Mikael, du är ju inte bara mullvad utan du har ju också vunnit 45 455 kronor. Yes! Tack ska du ha! Sammanlagt har ni vunnit drygt 90 000. Ka-ching! Ka-ching, ja. Hörrni, ha det så jättegott. Tack. Du med. Hej då. Hej då.